Hej allesammans och välkomna till en helt ny Emptys. Och för er som inte vet vad Emptys är, så är det alltså en video där jag går igenom mitt skräp. Och det är liksom inte mer komplicerat än vad det låter. Som vanligt har jag inte städat framför mig, vilket betyder att saker kommer åka i golvet. Varför lär jag mig aldrig någonsin detta? It is what it is. Jag ställer den här bredvid mig och sen får jag alla slänga grejerna på golvet. Det här är alltså en serie som jag har gjort, jag vet inte, 6 år på min YouTube-kanal. Och varje gång jag tänker att nej, men du behöver inte göra fler såna här, så är ni så många som skriver. Så det här är alltså mitt skönhetsgrepp. Jag sparar hudvård, hårvård, smink, allting som tar slut här hemma av någon anledning, som att jag har använt upp dem. Och pratar då om mitt skönhetsgrepp med er. Och ganska mycket försvann tyvärr när jag flyttade. Alltså jag hade sparat en hel bunke, men den försvann någonstans, eller så står den någonstans långt åt fanders. Oavsett så är det här egentligen typ, alltså några saker här i, som några hårgrejer till exempel, vet jag ju att den liksom låg här. Men annars så är det mesta sen vi flyttade in i huset. Det är väldigt mycket hårgrejer för att jag också rensade det här om dagen. Jag är ju expert på att låta dem stå i duschen trots att de är tomma. Så är det årets. Jag hoppas ni är taggade på dagens Emptys. Glöm inte bort att prenumerera om du älskar skönhetscontent. Och sen hoppar vi in. Det första som jag har tagit slut på den här månaden är inget mindre än en Urban Decay All Nighter Setting Spray. Det här är enligt mig världens bästa setting spray. Det finns ingenting som den här. Den enda som kommer i närheten av den här är LO Cosmetics setting spray, tycker jag. Det är de två som är liksom bäst. Det finns bra setting sprays i en billigare prisklass, men det här är liksom, this is it. Och ni har hört mig prata om den 1000 gånger, but it really is the best. Sedan så har vi en relativt ny produkt, och det här är Pixies Nutrify Eye Nourishing Eye Patches. Och det är 30 par, jag har använt de här i stort sett varje gång jag har sminkat mig sedan jag fick hem dem här, för de är ganska nya. Och det är alltså såna här, ni vet, gelépatches som man har under ögonen. Och de här, wow, shampoo åker nästan ner. De är verkligen svin trevliga. Så om ni är ute efter ett par bra patches, så tycker jag om de här. Många tycker inte jag om, för de har så himla kort, ni vet, öppet tid. Men den här är 6 månader. Många såna här eye patches har bara 2 eller 3 månader. Till och med en av mina absoluta favoriter, Dr. Shurikles gel, de har 1 månad. Hur ska jag hinna använda den här på 1 månad? Men det här är svinbra i alla fall. And I have been using it, så att säga. Jag skulle slänga på golvet ju. Jag har använt 2 stycken olika serier ifrån Amika. Båda är tvärslut. Och det här är, nu ska vi se här. Jag kanske bara behöver behålla en utav varje. Jag slänger iväg 2, alltså, eftersom det är shampoo och balsam utav båda. Men jag har använt slut på 2 stycken serier. Det är Normcore, deras signature shampoo och balsam, och deras Hydro Rush. Om ni tittade på mina Thailandsvloggar, så vet ni att jag har använt den här. Jag älskar den här. Det här är deras fuktshampoo och balsam. Den har alltså inte speciellt mycket fett i sig, utan den är för fukt. Och den är så trevlig, tycker jag aldrig i mitt hår. Men på vintrarna när jag blir så himla torr, jag är ju en extremt torr person. Allt från fötterna, ni ska se hur mina stackars fötter ser ut just nu. Mina fötter till ansikte, till hår, alltså alla delar som kan vara torra på insidan och utsidan är jag torr i. Och på vintern gillar jag en fetare variant, och då är Amikas Normcore Signature shampoo balsam fenomenala. Jag skulle rekommendera båda de här, beroende lite på vad ni har för behov. Om ni har torrare hår, alltså, vad ska man säga, ni behöver fett liksom så. Om ni har bara behöver fukten, så den här. Båda ger jättefin glans och sitter, eller tynger inte ner håret. Den här tynger ner mer än den, men inte alls mycket. Och de är absolut ljuvliga, jag älskar allting med dem. Älskar, de här locken har en tendens att gå sönder lite. Bara det är det. Jag har redan köpt påfyllningar till de här, för det finns alltså såna här man kan hälla över påsar. Så de här ska jag behålla och skölja ur och tvätta nu ordentligt och fylla på. Men jag älskar Normcoren. Och jag älskar Hydro Rushen, som ni har sett tidigare i mina vloggar. Och jag kan också säga det när vi pratar om Amika. Här luktar så gott, det är en världens minsta lilla klutt där i botten kvar. Den får vara där. Det här är alltså deras Soul Food Nourishing Mask. Jag har en ny sån här redan iställd i min dusch, som jag redan har använt typ halva på.
älskar denna. Det är en av de, alltså Amikas största, så här, det här är de bäst på, är verkligen hårmasker. De är så rika, härliga, perfekta. Alltså Amika har sjukt bra grejer i sitt sortiment och jag tycker de märker otroligt mycket. Jag har ganska mycket hårvårdsprodukter här i som ni kan se, eller som ni snart kommer att få se. Men det här är en helt fantastisk mask. Den, jag har också hört att The Cure, alltså den gröna av den här, ska vara svinbra. Jag vill testa den. Men den här är fenomenal för mitt hår. Svinbra. Den här lilla jäveln, jag är så ledsen. Det här är en stor burk av en av mina favoritkrämer. Det här är Estée Lauder's Revitalizing Supreme Plus. Jag har ju då glasgolv i min dusch. Vi ska se här om ni kan se. Den är i alla fall, jag har tappat den, eller i min dusch, i mitt badrum. Jag ska se om ni kan få fokus. Jag har tappat den och den har spruckit och glaset har hamnat i tillbringan här i. Så även om det är jättemycket kvar så vågar jag inte använda den, för det kommer att vara glaspartiklar där i. Man hör kanske. Ja, den här åkte i alla fall i golvet. Jag bara hade använt den några veckor. Och det här är en stor burk också. Fattar ni vad jag betalat för den här? I'm so sad. Shit happens alltså, men jag kunde inte ta med den här. Det är en helt fantastisk julkräm. Oj. Skål. Någonting som jag älskar och som ni vet att jag har använt ett tag framöver, eller liksom kanske, jag vet inte, det här är tredje typen kanske. Det här är Grande Lash till mina fransar, frans serum. Jag är tyvärr lite slarvig med den här. Alltså jag är tyvärr lite, jag måste bara i munnen. Jag är tyvärr lite slarvig, men jag har fått så fina resultat av den här. Och den vann också mina årsfavoriter, helt ljuvlig. Värd varenda krona, Grande Lashen alltså. Det finns också Grande Brow som har hjälpt mig att få ihop. Jag har haft liksom små hål i mina bryn som vi har pratat om tidigare. Och de här har hjälpt mig otroligt mycket. Brynserumet var inte slut, men det här var. Och jag har redan beställt ett nytt, jag har inte fått hem den, men jag har redan beställt ett nytt. Och sen har jag tagit slut på en av mina favoritkrämer genom tiderna. Det här är Dermaceutic, deras K-Sutic. Jag har pratat om det jättemånga gånger. Jag var ju tidigare förra månaden här, eller var det maj? Nej, det var förra året, förra månaden eller april. Ja, väldigt nyligen i alla fall. Så var jag i Frankrike på en stor convention för Dermaceutic för att de fyllde 20 år. Och det var liksom som en så här, vi var några influencers men väldigt väldigt få. Hela grejen var att vi skulle få lära oss liksom det tekniska bakom Dermaceutic. Och det fick vi verkligen. Och Cosutic är fortfarande en av mina mest älskade krämer genom tiderna. Den ger en sjuk lyster, den har hög SPF och den är reparerande. Har ni någonsin något problem med er hud, knottror, rodnad, irritation, då är det Cosutic som är. Den är liksom framtagen, alltså den heter Post Treatment Cream och den har då massor av reparerande ingredienser i sig samt vitamin C, E, glycoprotein och K-komplex. Det vet, det är massa svåra ord, men det var sjukt trevligt att höra om den här och den är så himla himla bra. Vi har ju då lite mer shampoo balsam. Det här testade jag. Det här är Living Proofs Conditioner Perfect Hair Day. De här var inte för mig. Eller jag har gillat dem, men jag har inte älskat dem. Jag skulle alltså, de är typ slut. Jag tog med dem nu ner för att jag kommer inte använda dem. Det är liksom kanske 2-3 duschar kvar den här. Jag kanske ställer dem i min gästdusch bara så att de tar slut. Det är så många som är här och badar, ni vet. Och då får de duscha just duschen. Men väldigt trevligt shampoo balsam. Jag tycker bara inte att det är värt prislappen. Jag ska testa någonting annat ifrån Living Proof när jag har en lucka i mitt testschema. Jag håller på att testa någonting annat just nu. Jag försöker ändå vara relativt exklusiv med vad jag testar tills jag har bildat min åsikt. Så att jag vet vad som funkar och inte. Bra, definitivt bra, men inte de bästa jag testat. Väldigt fuktgivande, inte så feta. Om ni vill märka. Jag har gjort slut på en, det ser inte ut som att den är slut, men den är slut. Det är bara luftru. Det här är Murad, ifrån deras hydration-serie. AHA och BH Exfoliating Cleanser. Jag har använt den här på mina armar och mina ben som en mild exfoliering. Eftersom jag är så torr så måste jag exfoliera varje gång jag duschar typ. Men en body scrub eller så är lite för tungt för det. Så jag har använt den här på kroppen faktiskt och den har funkat sjukt bra till det. Skulle definitivt kunna tänka mig att betala samma pengar en gång till. Very, very nice. I like it a lot. Det är som sagt en exfolierande cleanser. Vill ni ha en exfolierande cleanser så kör i ansiktet för all del. Jag tycker bara att min kropp behöver en bra exfolierande cleanser som inte torkar ut min hud. Och det har inte den här gjort. Which I love. En av mina favoritcleansers är slut. Det här är Dermalogic Intensive Moisture Cleanser. Jag kommer ihåg, jag undrar om det var första gången jag var på DC Beauty Expo kanske för
gud vad gammal jag börjar bli, 5 år sedan kanske, när Dermalogica släppte den här och vi fick testa den på plats och sen är med den hem. Efter det så har det fortsatt vara ett staple för mig, absolut avgudar, absolut ljuvlig på alla sätt och vis. Så älskar, verkligen, så jävla bra. Väldigt, väldigt nourishing, alltså den är väldigt... Ja du, det var svåra ord. Men alltså den är väldigt återfuktande och strippar inte huden någonting. Så det är så. Jag har ytterligare 2 stycken hårvårdsprodukter. Och det här är ju då ett så kallat treatment shampoo som jag inte använder varje gång. En sån har jag alltid i duschen. Den är också alltid slut på Glow ID. Och det är ju för att den här är så jävla populär. Den har också motsvarande typ balsam. Eller den heter Scalp DX Volumizing Treatment. Men jag brukar använda den som balsam när jag använder det här. Och jag brukar använda den ungefär var tredje gång. Nu börjar jag klia i min skalp bara för att vi pratar om skalpen. Det är som när någon pratar om löss. Och man bara, jag har löss. Nu kommer ni allihopa klia i huvudet och bara, jag har löss. Men det här är i alla fall en djuprengörande, gud nu kan inte jag sluta klia. Det här är ett djuprengörande shampoo som hjälper min skalp något enormt. Eftersom jag är så torr, jag har atopiska eksem över hela kroppen. Så kan min hårbotten absolut balla ut. Men den är i stort sett aldrig ballat ut sen jag började använda den här. Och there's no going back. När den här var slut, alltså den var restad i ett bra länge för att den var slutsåld. Alltså då köpte jag... Jag köpte alltså halvfulla flaskor från er. För att jag skulle överleva. Cannot live without it. Älskar. Och det är också en av få skalpprodukter som... En utav få skalpprodukter som inte torkar ut min hårbotten, eller min hårlängderna liksom, utan jag kan använda den as it is liksom. Supertrevlig kombo, kan inte leva utan. Alltså kan inte. Will not live without. En kroppskräm som jag har älskat och också pratat jättemycket om på mina Instagram stories är Skin City Skincare, som är deras egna Skin Citys, eller Skin Citys egna skincare-märke. Det är deras body moisturizer och det här är då den som har retinate i sig, alltså lite typ retinol. Det är alltså niacinamid, retinol och vitamin B5 i den här. Och jävlar vad jag har tyckt om den här, jag behöver den i en sån här storlek. Skin City, alltså i den här storleken behöver jag. Det är bara 200 ml, vet jag, som smörjer mig i stort sett morgon och kväll. Dock använder jag inte riktigt den här bara morgon och kväll, för att det är, som det är retinat i, eller vad man ska säga, så blir man ju såklart lite orolig att något ska hända, eller vad ni förstår. Men det har inte, den har varit helt fantastisk, jag är absolut ljuvlig. Jag kommer köpa igen 100%, jag har inte gjort det än. Jag har lite andra kroppsprodukter som har kommit ut nytt nu som jag håller på att testa, men jag saknar den här redan. Och då har den varit slutet typ lite mer än en vecka. Eller kanske 2 förresten. Älskar den. Jag har gjort slut på några sådana här. Ni vet att jag är inte ett så stort fan av att ta bort kroppsbehåring. You do you. Vill du raka dig från kropp till, eller från toppen av huvudet till tårna, så gör det. I just do not give a flying fuck. Med det jag sagt, även jag, framförallt så här på sommaren, vill ha lite färg på benen. Och då är mina hår som är så, jag har så mycket hår på benen, det blir ingen färg på benen om jag inte, och brun utan solen lägger sig inte någon fin, och ingenting blir bra om jag har så mycket hår som jag har. Så ibland så gillar jag att ta bort allt hår, och nu har jag låtit allt växa ut igen. Men hur som helst, och då är jag inte så big fan av att raka mig. Jag gör det, men jag gör det inte jätteofta, för att eftersom jag är så torr som jag pratade om, så är det en väldigt irritationsmoment. Och då älskar jag de här, de ser bra crusty ut ska jag säga. Men det här är No Hair Crew. Det står att det är made for men, who the fuck cares. Funkar alldeles utmärkt även på era kvinnlig behåring så att säga. Och det här är body hair och det här är intim. De funkar lika bra över hela kroppen. Det är bara det att den här är lite mildare än vad den här är, upplever jag. Jag har använt de här i flera år. Jag älskar de här. Får ni tag i de här så köp dem. Jag vet att de är väldigt populära och de brukar sälja slut när jag länkar dem, för de får in så lite lager hela tiden. Men de här är så jävla bra. Det är så enkelt. Jag har också en tutorial hur man gör på min Instagram. Den är ganska gammal, men den står under Reels. Du bara lägger på krämen, låter det sitta, och sen brukar jag ta en fuktig frottéhandduk och bara jätteförsiktigt så att du inte gör illa huden då, för det är ändå kemikalier, eller man ska säga, så, eller alltid kemikalier, men det är ändå som en kemisk reaktion som händer. Det är ju så håren försvinner. Och så försiktigt bara masserar jag bort. Det kommer också en liten skrapa i förpackningen om man vill göra som förpackningen säger. Svin bra grej om ni vill ta bort hår. Do you. Jag har lite lash, sån här mini, jag tror att jag har kanske fler här i. Jag har några sån här mini lash shower gels.
Snow Fairy vet att jag älskar, har alltid en hemma. Jag har den stora, stora storleken just nu. Och Elf Shake som var ifrån i julas, absolut juliga. Älskar Lush kroppskrämer. Så jävla bra. Jag har lite torrschampon. Jag har en utav varje utav Living Proofs torrschampo. Det här är alltså Perfect Hair Day. Och det här är då originalet dry shampoo. Och det här är Advanced Clean Dry Shampoo. Och de här är... Det finns ingen diskussion. Det här är marknadens bästa torrschampo. Och det skulle jag slåss för. Jag har sagt det. De här är alltid med alla MT som jag någonsin har gjort i universums tid. Och de här är så jävla bra. 10 av 10. Jag har inga klagomål överhuvudtaget. De är bäst. Om du känslig mot doftköp Advanced kan jag säga. Så ja, de är svinbra. Det är de bästa torrschamporna på marknaden. Jag har en liten sminkprodukt. Jag har tagit slut på en Maybelline Perfecta 4-in-1 Glow. Jag antar att man skulle kunna bryta upp den här och ta ut den sista lilla snutten. Men det händer ingenting, om man snurrar kommer inte ut någonting. Jag har tagit bort svampen på den här. Det är därför den bara har en liten pinne. En av de bästa baserna som jag äger. Jag äger redan en ny, jag äger faktiskt redan två nya. Kan inte leva utan. Lätt täckning, mycket lyster. Superfin i tonen. Älskar allting med den här. Och Maybelline is killing it med baserna i år alltså. Apropå kroppskrämer så har jag också tagit slut på Skin City Skincare, deras body cleanser shower oil. Och det här är en jättetrevlig, jag älskar inte alla shower oils. Som jag har tjatat om ungefär 65 gånger i den här videon så är ju jag väldigt väldigt torr. Och en shower oil hjälper ju verkligen. Och den här är svintrevlig. Så det är bara det. Gud vad mycket cleanser som jag har tagit slut på hörni. Åh, vad den här var kladdig. Åh fy fanken. Jag har tagit slut på så många cleansers. Det här är Plantec. Som är en av Skin Citys Skin Citys egna sminkmärken, tänkte jag säga, hudvårdsmärken. Och Plantec är sjukt trevligt. Ganska parfymerat om man har problem med det. Jag har inte problem med det. Och det är också, vad ska man säga, naturligt parfymerat. Så att det inte är tillsatta dofter, utan det är typ från blommorna och sånt som de har tagit extrakten ifrån och sånt. Och den här är också typ så här flower, water is och sånt. Den här är sjukt trevlig. För att vara en foam wash som kan vara lite uttorkande, så är den här absolut inte det någonstans. Skulle 100% kunna tänka mig att köpa igen. Men jag har testat så mycket nya cleansers hela tiden, så det blir inte av. Skin City, eller nej förlåt, Budgie som är en av Kix egna hudvårdsmärken, är deras Nourishing Avocado Water Gel Cleanser. Återigen, om cleansers är med i den här videon så tycker jag om dem. Jag har en till här, säger jag. Gud vad mycket cleansers, gud vad jag har rengjort saker, vad ren jag har varit. Men det här är i alla fall kanske världens bästa cleanser enligt mig. Alltså den har vunnit årsfavoriter, den har vunnit mina hudvårdsfavoriter. Den är billig, den är lätt tillgänglig. Den är absolut ljuvlig på alla sätt och vis. Ska ni köpa en cleanser och inte ha testat den här, köp den här. Elementary som är från samma formulerare som från många av Dermaceutics produkter. Så har de släppt ett nytt märke då som heter Elementary. Och älskar, de vann också årsfavoriter förra året. Absolut ljuvligt märke. Det här är AHA foamen. Vilket kick, älskar. Paula's Choice Softening Cream Cleanser. Inte heller någon nyhet, ni har sett många många gånger förut på min kanal. I mina MTs. En kräm rengöring som verkligen kommer ut som en lotion, rengör, bubblar aldrig, torkar aldrig ut huden, riktigt bra. Verkligen en, och den är verkligen för en väldigt torr hudtyp, och den skyddar verkligen och stärker din hudbarriär. Älskar Paula's Choice. Det har lite handtvål ifrån Monsun. Det här är deras juldoft, det är också den här. Det här är en av världens bästa dofter alltså. Söt, kryddig vanilj, absolut ljuvlig. Tycker att både hand och duschen är jättetrevliga från Monsun. Skulle absolut köpa igen, har köpt förut, kommer köpa igen. Jag har använt betydligt fler sheetmasks faktiskt, för jag är i min self-care era. Och det här är Royal Vita Propolis antioxidant mask. Jag har bara lagt i en här. Jag har använt så många, det här är en av mina absolut favoritmasker. Den är väldigt också, det är mycket näring, mycket återfuktning, man får en fantastisk lyster. Och jag har också tagit slut på det vanliga serumet i samma serie. Och det här är en av mina favorit K-beauty produkter. Återigen, har jag tagit slut på såna här grejer så betyder det att jag tycker att de är bra. Annars så tar de inte slut.
Och den här serien är bara helt ljuvlig. Propolis som stärker huden, och den har massa antioxidanter i sig som också skyddar. Och helt fantastiskt ljuvlig. Den har också niacinamid i sig, lyster, återfuktande, ljuvlig. Det här är någonting relativt nytt. Jag har ju då, jag fick den här utav Glow ID när den släpptes, och jag använde upp den typ, jag kunde sluta använda den. Det här är från märket I'm From, alltså ett koreanskt märke då, alltså ett K-beauty märke som säljs på Glow ID. Och det här är deras Fig Cleansing Balm, och den är så trevlig. Ett väldigt sorbet cleansing balm som inte lämnar någon typ av hinna. Jag tycker att den är lite dyr, för att det är 100 ml. Ja, det är ändå 100 ml. Nej, då tycker jag kanske inte att den är så dyr förresten. Jag tror att den var lite mindre, den känns mindre. Jag gillar den i alla fall, den är jättebra. En enda sminkprodukt eller? Ja, här är ett par fransar från Glam Shop som jag tyckte var okej. Det är bara, det ser ut som att det är något kvar den här, men det är bara kanterna på insidan som jag har skrapat, har bara torkat, och då blir den här vit. Det här är ju världens bästa brynvax. Jag har den på mig idag, fast obviously en ny förpackning. Bra game. Det här är enligt mig the shitsel. Jag vet att vi har pratat om mycket brynvax, men här tycker jag, jag har inga förbättringspunkter. Förutom kanske locket blir lite så här. Vi ska se här om det kommer någon fokus. Ser att det spricker lite, och det är för att man trycker till för hårt, så till slut blir det liksom, jag kan snurra den här för alltid. Men nu, och jag har redan, ser ni, jag har redan spräckt den nya. Så möjligtvis locket då. Men jag har lämnat numera den här lilla locket i, så att det inte kommer komma in luften då. Men det är väl den enda förbättringsgrejen. Ingenting med formulan vill jag ändra på den här. Såna här bryn får jag efter 10 sekunder med de här, och det sitter hela dagen på mig utan någon som helst budging. Love that. Favoritdeodoranten vet ni ju så länge är den här. Jag får ofta frågan vilken vara som var din favorit. Det är alltid den här. Och det är viktigt att det är den rosa förpackningen. ASMR. Deo ASMR. Men i alla fall, nej men den här är så jävla bra. Det är den bästa deodoranten. Hårspray ifrån Lövengrip, absolut ljuvlig. Det här är Durable Dust då, som är deras så här 5 av 5 hållbarhet. Och den enda hårsprayen som jag någonsin har sett att man får mer hållbarhet av, det är den här som jag använder nu. Det är finishing sprayet utav Maria Nila, som blir som lim i håret. Känns lite grann, men jävlar vad det sitter. Det ser inte crusty ut dock, och det är det viktigaste. Och den här är jättebra. Älskar dock Maria Nilas lite mer. Dock så brukar jag ha den här med mig, för jag har redan köpt en ny sån här, för att jag tycker jättemycket om den. För att den här är lite mindre, så den är lättare att ha med om jag ska någonstans. Amikas The Shield, marknadens bästa torra värmeskydd. Alltså, nej, det är inget kvar alls, det brukar ligga lite bland ibland. Men det kommer alltså ut som en hårspray typ, som inte känns i håret, som inte syns i håret. Och den här är då värmeskydd, så jag kan spraya här nu. Om jag till exempel hade velat bättra på min lugg här nu då, där hade jag bara kunnat spraya lite och sen direkt gå in. Annars måste man ju vänta på att värmeskyddet torkar, och det kan ju förstöra typ de redan lockade partierna, om ni förstår. Min boo har ingen ny, måste beställa en ny. Jag har testat några andra, men jag saknar den där så mycket. Maxi Washen ifrån Kevin Murphy. Det borde ligga en K18 här i, för att jag vet att jag tog slut på dem samtidigt. Det här är ett djuprengörande shampoo som jag, från Kevin Murphy, som jag alltid har hemma och använder de dagarna som jag ska använda K18. Och K18 är ju då en reparerande hårvårdsprodukt som verkar på 4 minuter, som man djuprengör så att det inte finns några beläggningar eller någonting i hårstrået. Sen lägger man i det, alltså man tvättar bara håret, lägger i det i handdukstorkat hår, låter verka 4 minuter, och sen är det bara tuta och köra med stylingprodukter och sånt som vanligt. Absolut ljuvlig produkt, 10 av 10. Och jag använder alltid den här med, den är bäst. Jag har en cleansing oil från Medicate. Det här är deras Lipid Balance Cleansing Oil, också en av mina favorit cleansing oils. Jag är ju en balm kind of girl, men den här är ljuvlig, så trevlig. Åh, den här ligger kvar här i. Den här använde jag innan jag använde, jag antar att jag hittade den tomma förpackningen. Jag har inte pratat om den sedan dess i den här empties-grejen. Men det här är alltså, Revitalash använde jag innan jag använde Grandelashen. Och det är ett jättebra franserum. Men jag föredrar Grandelashen med mycket, faktiskt. Jag fick ett prov innan Cloudwater släpptes. Cloudwater är från det svenska hudvårdsmärket Common Clouds, ni vet, som har de här fantastiska små molnen. Common Clouds släppte en 2% BHA toner, och den är helt fantastisk
wow. Och jag gjorde slut på hela labbprovet, den här var full. Och nu har jag ju givetvis en riktig produkt, eller vad man ska säga, i mitt badrumsskåp. Jag älskar den, så jävla bra. En av de bästa BHA, vill ni ha en mild BHA i din rutin så är det här ett jättebra alternativ. Samma sak, det här är ju någonting som också är väldigt, väldigt snällt och väldigt billigt och väldigt bra tycker jag. Det här är Niveas Hydra Skin Effect 20 Seconds Boosting Serum. Och jag klappar in den typ som en essens, det är 100 ml så man kan klappa in lite. Väldigt återfuktande, väldigt lätt att hitta och väldigt, väldigt billig. I love that for you. Jag har några sminkprodukter till. Jag har tagit slut på en Perfect Prime ifrån Gloss Gods. Den här använder jag för att fästa pigment och sånt. Och det är ju Gloss Gods som jag har på ögonen idag. Alltså blommorna såklart. Men Perfect Prime är perfekt för att få pigment och glitter och sånt att fasta. Ljuvlig. Och sedan har vi en Budgie. Det här är alltså pre-makeup priming mask. Den heter ju numera... Använder den igår? Den är inte så långt bort. Den nya är här. Den heter ju numera Calming Centella. Jo, jag bara skojar. Det här är det nya namnet. Vad hette den innan då? Den hette Prep Talk. Har jag redan hunnit gå igenom en? Ja. Här är den nya. Den öppnade för några veckor sedan. Här är den gamla. Det här är alltså den som är slut då. Och det är Calming Centella. Och jag använder den som en primer. Den är... Chef's Kiss. Det är den här och... Milk Makeups Hydro Grip. Som är mina, åh gud, måste ta lite, jag hade lite Celsius här. Oh lord have mercy, jag satte lite i halsen. Den här och Milk Makeups Hydro Grip är the best kind of primers. Hydrating face masken är från Paula's Choice. You guys already know, I love this stuff, it's the best. MAC Cosmetics deras Fix Plus Magic Radiance. Det är som en... inte riktigt en setting spray utan det är lite mer som en lystergivande, smältgivande produkt som ger superfint och också sätter sminket lite grann. Men framförallt smälter ihop allting med jättemycket lyster. Ljuvlig. Och den här hatade jag. Den här ska jag prata om mer i en smink jag inte tycker om eller hudvård jag inte tycker om video. Men alltså, den här brände sönder min hud. Det här är Drunk Elephant. Den är inte slut då som ni förstår. Nu har den blivit, jag vet inte om den var så här gul innan men nu har den väl oxiderat. Men det här är en väldigt, väldigt flötig, alltså extremt flötig, och då säger jag det som en torr person, vitamin C, och den bränner typ min hud i ansiktet. I do not like it. Låt mig prata mer om den en annan gång. Och där har ni mina empties. Jag hoppas att ni har gillat empties-arna. Vill ni att de ska fortsätta, glöm inte bort att trycka tummen upp och lämna en kommentar och sådär, så fortsätter jag göra dem så länge ni tittar på dem. Superkul att få dela med mig av mitt skräp tycker jag. Tycker ni inte det? Tack för att ni kikade. Glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så syns vi förhoppningsvis i min nästa video.